En mjuk bädd åt alla små. Om jag vore en blomma som stod i solens sken, då skulle ingen liten fjäril mera känna sig allén. På ängen har alla möjliga blommor slagit ut. Prästkragar, blåklockor, röklöver och daggkåpor sprider doft och färg i det vajande gräset. Vind och solgunga går runt och tittar på blommorna genom förstoringsglaset. Titta på den där larven som ligger mitt i en blomma. Det ser ut som den ligger och solar sig, pekar solgunga. Ja, vad gulligt, säger vind. Blomman är som en mjuk bädd åt larven. Får jag låna förstoringsglaset och kolla vad det ska bli av den? Han håller glaset stilla och ser en orange fjäril med svarta prickar på vingarna. Sedan får han en ny idé. Vet du vad, säger han, du och jag kan också fixa små sängar åt krypen här på ängen. Det tycker solgunga låter som en kul idé och de sätter igång med att leta material. De bryter stickor som de stoppar ner i jorden som hörnstolpar. Sen hämtar de mossa till madrasser och samlar blad som smådjuren kan ha som täcke. När sängarna är klara ramar de in alltihop med större pinnar. Titta vilket fint hotell vi har byggt, säger solgunga. Är du med på att det får heta Ängslyckan? Det låter vackert, säger vind. Men ett hotell måste ju ha en matsal också, påpekar han. De lägger ut 4 pinnar så det blir ett stort rum till. Sen springer de iväg och plockar ängsyra, blåbärskart och timotejkorvar som de dukar upp på maskrosblad. Nöjda beskådar de sitt verk. Nu återstår bara att hitta någon som vill provligga. Och det blir inte så lätt. Först fångar vinden gräshoppa, men den stannar inte länge i sin säng. Solgunga kommer med en grön larv och den är ganska lydig. En skimrande skalbagge som vind lägger ner i en av sängarna vill rymma hela tiden. Då lägger han den på rygg, men den sprattlar så hjälplöst med benen så vind släpper den fri. Den enda som riktigt verkar trivas i sovrummet är en snigel som solgunga lägger dit. Hon sjunger en vaggvisa för det, men efter en stund sätter hon tillbaka den där hon tog den. Den kanske var på väg någonstans, menar hon. Ja, kanske den skulle hälsa på en kompis som sitter och väntar och är orolig nu, instämmer vind. Vind och solgunga kommer överens om att lämna det lilla hotellet som de byggt så att vem som helst får flytta in. Nu vill de själva hitta en mjuk gräsplätt där de kan ligga på rygg och vila. De går bort till en kulle med ljusgrönt gräs. Där lägger de sig sida vid sida och tittar på molnen. Det här var en bra plats, säger vind. Undrar om det är någon med jättehänder som har gjort i ordning den åt oss? Ja, det kan man aldrig så noga veta, säger solgunga finurligt. Vind reser sig försiktigt upp på armbågarna när han ser att en trollslända har slagit sig ner på hans mage. Men nu är det jag som är jätten, fnissar han. Om jag vore en blomma som stod i solens sken, då skulle ingen liten fjäril mera känna sig allén. Och ingen vilse kommen fluga behövde längre vara rädd. Nej, i min mjuka famn av kronblad fick den ligga där på rygg och värma sig i solens sken och känna sig så trygg.